Hallo. Hej. Hej. Är det skönt att vara i Portugal? Japp. Vad var det bästa på resan hittills då? Vad tycker du? Jag vet inte. Jag tycker allt har varit liksom bra hittills. Nu är vi framme i Albufeira. Vi landade vid 11 igår här. Och igår så gjorde vi väl ganska mycket. Vi kom till hotellet och typ bytte om på en gång. Och sen så gick vi åt. Och vi åt lasagne. Och den var faktiskt god. Och sen efter det så gick vi upp till hotellet och liksom hängde vid poolen och sådär. Och sen så hade vi en lite mysig stund på hotellet och bara tog det lugnt. Tittade lite serie och packade upp liksom. Och efter det så gick vi och åt middag och då åt vi pizza. Och den var också jättegod. Och jag var lite skeptisk för pizzan kom. Vi fick ett bord liksom, så kom pizzan efter typ 5 minuter och det kändes liksom lite konstigt. Men den var bra och vi såg hur de gjorde pizzorna och de gjorde dem väldigt, väldigt snabbt. Det var coolt. Och sen så gick vi en lång typ strandpromenad och gick i stan och tittade och sådär. Ja, nu så bara hänger vi på stranden. Jag tror inte vi har några planer för idag, men jag ska försöka lura med Andreas i en sån här soffa liksom, så man åker snabbt efter motorbåt eller så här sky, inte jag vet inte om det kallas skydiving, men när man åker liksom i luften efter en båt, det skulle jag också vilja göra. Så jag ska försöka få med Andreas på det. Ja, vi ska vara här i 2 veckor så att det är helt underbart och vi har planer. Vi ska åka på en utflykt med båt och besöka olika grottor. Och sen ska vi åka till Lissabon har vi tänkt och lite sådär. Så att man kan se sig omkring och inte bara vara på samma ställe i 2 veckor. Vad säger du älskling, hur mår du? Bra. Tycker du maten har varit bra då? Ja. Den har ändå varit alltså, helt okej, ja. Tycker jag. Vad känner du för dagen? Det är perfekt värme också för att vi har inte extrem värme, men det är ändå typ 30 grader i solen. Så det är helt underbart. Man kan vara i solen. Ja, man kan vara i solen, man måste inte vara lika rädd för att bränna sig. Och man kan andas liksom. Så att den här värmen är helt perfekt tycker jag. Men I see you later. Jag tror att jag kommer ladda upp den här vloggen idag och fixa och redigera den ikväll liksom, så den kommer upp idag. Vi får se hur internet funkar här. Det funkar liksom när man kollar på Netflix och så, men jag vet inte hur det funkar när man ska ladda upp en video på självaste YouTube. Så vi får se hur det går. Men ja, hoppas ni kommer tycka att det blir kul och följa med på den här resan. Vi ses lite senare. Hejdå. Hej Lella. Hej, nu så tänkte jag visa vårt hotellrum här i Portugal. Och ja, alltså det är 3-stjärnigt. Ingen större fel på det så, men det är lite små saker som behöver fixas. Men i alla fall, så här ser badrummet ut. Bakar och sådär. Och här är liksom hallen. Ja, och rummet. Helt okej, men det är lite småfix här och där. Och här ligger Andreas och Sora på våran stora typ terrass. Kan man säga. Poolen är precis där borta.
på hotellrummet. Andreas står och kissar just nu. Ni kanske faktiskt till och med hör honom. Han står och kissar. Får jag kissa med öppen dörr? Jag vet inte varför det alltid blir så när man är utomlands. Men man är typ... stängde han dörren. Jag vet inte varför det blir så när man är utomlands. Men man liksom bryr sig inte lika mycket om att stänga dörren till badrummet och sådär. Vi har precis varit ute och ätit. Och vi åt pasta båda två. Andreas fick någon typ pasta med pinjenötter. Lite pesto liknande. Och jag fick pasta med tomatsås och grönsaker. Och nu så har vi handlat lite mer slags till hotellrummet. Oh, jag är så trött. Och nu vet jag inte riktigt vad vi ska göra. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi... Vi ska gå på en kvällspromenad. Vart? Någonstans i Arlofeira. Ska vi vänta lite bilder, lite så. Är du trött? Ja. Jag är trött. Men vi kan vara kvar här om du vill. Nej, klockan är 9. Nej. Kan vi inte göra. Ja, vi får se vart kvällen tar oss. Jag vet inte riktigt hur jag tänkt inför planering med vloggarna här i Albufeira. Eller ja, i Portugal. Men jag kommer nog inte liksom filma varje dag om våra dagar ser likadana ut. Det är inte så himla roligt. Men jag ville visa er liksom första heldagen här i Portugal. Och hur vårt hotellrum ser ut och lite så. Så får vi se vad de andra vloggarna innehåller. Men ja, jag stänger av kameran nu i alla fall för dagen. Så ses vi helt enkelt i nästa video.